Be not run for re-election again. Men jag förstår inte det här. Presidentens sekreterare uppför sig som att hon är hans fru och Eleanor är aldrig hemma. Det är nu jag som den bor i tillsammans med en annan kvinna. Det måste ju bara vara rykten. Deras äktenskap är en anordning som de båda är förtjänt av. Men de har ju 6 barn tillsammans. Rykten stämmer så upptäckte Eleanor en gång för 20 år sedan. Och sen sekreterade. Presidentens moder hotade med att göra honom ärvlig som han skilde sig. Så de förblev gifta, i alla fall på pappret. Ja, då var det väl bara att skaffa sig en liten sekreterare då. När vi talade presidentens svaghet för kvinnor. Mm. Alla med ögon i huvudet får väl med sig att presidenten är förtjust i kronprinsessan. Jag är en gift kvinna och presidenten är Olof vänner. Vi ska bara vara tacksamma över att presidenten är så snäll mot oss. Det är just det som gör mig bekymrad. Vad? Att världens mäktigaste man spenderar så mycket tid med dess höghet. Men till sitt eget val. Jag skulle tro att han har annat att göra. Och det kan också rätt uppstå rykten. Så... Tack Ragnar, vet du, jag tror att jag klarar resten själv. Why can't you collect stray dogs like other normal people instead of stray royals? They are refugees, Missy, in dire need. It is not your bleeding heart that I am concerned about. How long can you house it before the Republicans start claiming that you are going soft on isolationism and neutrality? As long as I... Please. Oh, there you are. Eric. Eleanor's back. She asked me to give you this. The SS Quantum. Yeah, the ship that's held up in New York with the Jewish refugees. She wants you to grant them political asylum. And I have to agree with her. There's no telling what destiny awaits them if they're sent back to Europe. Seems we have a lot of space here at the White House. So what's another couple of refugees? Tell Eleanor I will take a look at it. Thank you, Harry. Oh, remind her she gets 2 notes tonight. Nah, we'll see about that. 2, Harry. Harry. Kommer vi noe sånt her? Nei, så...